Västmanland berättar, där finns det ju klara linjer, alltså med, det finns musik, det finns kläder, det finns livsstil, men vad är Hankel? Konstruerad av Ernst Hankel, samma man som byggde Luftwaffes Hankelbombare. 10 hanklar, varav 5 trojan, 3 kabiner och 2 turister. 10 piloter inklusive en kravalljasorkester med 6 jazzkatter och 4 roddare, mekaniker och ingenjörer. Jag sätter mig nu i kolonn med typ 360 stycken Hankelfordon och alla dess nördar där i. Jag har aldrig kommit i kontakt med sån här hanklar och sån här bilar förut på det sättet som man har gjort nu. Så det är ju otroligt bra. Ja, nej. Vi är väl nördar också då? För mig så talar Hankel ett annat språk och jag känner att jag når fram. Jag når fram med den. Hankel kabine, byggår 1956-58, en 9,2 hästars 175 kubiks fyrtaktsmaskin. Samma motor återfinns i turisten, byggår 53-64 i 5 olika modeller. Hankel Trojan licensbyggdes i England med en 198 kubikare. Man kan väl säga att en Hankel inte kan förklara sånt som man inte kan säga med ord. Som tubaist så är man ju inte så delaktig i själva showen. 15% av den engelska Trojan-produktionen hamnade i Sverige. Och idag finns det 620 stycken Hankel-fordon registrerade i vårt land. Och kanske är det en femtedel som rullar. Orkestern är numera väldrillade Hankel-piloter efter ett flertal turnéer i dessa glada fordon. Köra på autobahn och ligga med ögonen i höjden med hjulnav från en lastbil som kör om. Det är intressant. Då får man en adrenalinkick. Vem är Hankel turistägaren? In mot Hamburg så ska vi spela på en julångare där. Så korrekt, så värdigt för vår musik. En 3-dagars Hankel Club Deutschland Jahrestreff in Kaltenkirchen, ett par mil norr om Hamburg. Fullt med turistskotrar, 21 stycken kabiner Trojans och vi körde 8 av dem. Aldrig har så många bubblor varit med på tyska Hankelklubbens årsträffar. Ja, om det är Hankelträffen åker man en marmelad med spänning. Detta är Hertha Deiss. Hon sköter om hela reservdelslagret. Vad är det som gör att kopplingen lossnar hela tiden? Hon är bättre än en computer. Även om folk talar om för henne bara namnen så vet hon vilket nummer det är. Hon är helt enorm. Okej, jag kollar så att allting går bra. För att kopplingen har varit vajsig. Ursäkta, men jag blir väldigt känslosam när jag pratar om de här små bilarna, eller de här små liven. Det betyder mycket för mig. Hankelberoende. Det är som en drog. Ja väl, börja köra en Hankel så kan man inte sluta. Känns inte riktigt bra, men ändå så Hankelfreunde. Så det är möjligt att vi alla den vägen ska vandra om vi fortsätter med det här. Vi små farbröder med blått skägg och ölmagen.